Efter 20 år av planering och projektering, efter 2 års intensivt markarbete och 250 miljoner investerad, nu ska det äntligen spelas golf här på Sveriges största och hemligaste premiumprojekt. Och här i 18 minuter. Henrik Stenson är hemma för att slå de första slagen på superbanan som han och banarkitekt Christian Lundin har designat. Jag tror det var 2 år sedan när det bara var sand och man flyttade runt och var här på en stilla sommardag och fågelkvitter och hör lite havet i bakgrunden och det är helt lugnt och stilla, så det är en speciell plats på det viset. Tills någon ställer sig och vrålar får. En efterlängtad premiär för de här två. En på många sätt exklusiv inblick för er framför det här avsnittet. Med allt om tankarna från början. I min värld så är det väldigt få banor som kan bli så bra som denna. Om kritiken utifrån och det fortlöpande arbetet. Vi är ganska oförstående till den kritiken. Vi vet ju att det här är det lägsta naturvärdet som kommunen kan mäta upp på det här området. Och jag är helt säker på att vi kommer att ha det högsta när vi är färdiga. Och framförallt är det här en stund med golfglädjen att äntligen få pegga upp och slå ut på Crownwood. Det ser otroligt bra ut med tanke på hur kort tid det har haft på sig. Det är lite som att flytta in ett nytt hus första veckan, är inte allting på plats. Vi sa att vi ska öppna innan midsommar. Det var den ska vi ha liksom. Och vi öppnade dagen innan. Lite nöjd. Så den är jag väldigt nöjd med. Det är någonting mystiskt, mytiskt, ja rent av snudd på gudomligt över den här platsen. Den som nästan alla i Golfsverige har hört talas om. Den som nästan ingen har sett. Exklusivt för dig med 18 minuter. Här är rond 25 och premiär i paradiset. 18 minuter sponsras av Case Kapitalförvaltning, Sevi Collection, Echo Golf. Har tiden gått fort eller har det tagit lång tid? Har tiden gått fort? Ja, men tiden går alltid fort när man börjar närma sig öppning. Man hinner inte riktigt med veckorna där, kan man säga. Sen så har du ju liksom... Äldsta gräset vi har är 11 månader gammalt. Så på det sättet så är det ju helt otroligt att vi är där vi är. Men också enligt den planen vi satte. Vi sa att vi ska öppna innan midsommar. Det var den ska vi ha liksom. Och vi öppnade dagen innan. Lite nöjd. Så den är jag väldigt nöjd med. Men ja, det har varit hektiska veckor nu. Det kan man lugnt säga. Och fortfarande några kvar. Henrik, det brukar ju ta ett tag innan liksom gräset riktigt sitter väl på en ny bana. Hur känns det här när det är så pass färskt? Ja, men det ser otroligt bra ut med tanke på hur kort tid det har haft på sig. Men ja, absolut så är det så. Alla nya banor behöver ju ett par år innan saker och ting kommer på plats och grinen sätter sig och ja, liksom det är alltid små grejer. Det är lite som att flytta in ett nytt hus första veckan, är inte allting på plats. Jag tänker inte bara på möbler, det är en liten snagglist med grejer och det är broar som ska läggas ner på passagen och man ska gå över vattenhinder och liksom, ja, det är en process, det tar ju ett tag. Också här handlar det om att bo in sig. Helt klart. Okay. Känner du det hemma? Ja, jag känner igen mig i platsen här. Men jag tycker det är ändå någonstans, jag tror det var 2 år sedan när det bara var sand och man flyttade runt och var här på en stilla sommardag och fågelkvitter och hör lite havet i bakgrunden och det är helt lugnt och stilla, så det är en speciell plats på det viset. Topp. Tills någon ställer sig och vrålar får. Hur mycket är det materialval? Jag menar, det är rejält tross här och gammalt trä och så. Det har varit viktigt. Mm. Att det ska kännas gediget, känsla. Vi är i en råhuggen natur liksom. Och banan är lite råhuggen. Den är annorlunda från att vara i Sverige. Sanden, tallarna, hela den här naturmaterialen. Det kommer komma tillbaka i klubbhuset. Det finns i allt vi gör. Så alla materialval är ju gigantiskt viktiga.
Och klubbhuset det står där borta och byggs där borta. Exakt. Snart flyttas det in där när borta. kliver vi in? Ja, men i början på augusti kliver vi nog in. Ja. Och du har inte missat något datum hittills? Nej, exakt. Nej, men jag kom ju precis från ett möte där nu. Det känns som att vi får in kockarna så de får börja provköra kök och sånt här om några veckor. Och köket monteras om 2 veckor, så då kan de börja. Så att, ja, känns bra. Fördelen med sån tross där är ju att om du bara duttar lite grann Smirnoff på och suger på den så smakar den egentligen som en Lagavulin. Ja. Gick här ute för 14 år sedan och bara började älska platsen. Den här stället måste bara byggas. Henrik och jag började prata om det och sen så har vi lyckats få ihop den här resan. Och ja, det här kommer bli så himla bra. Så vi skojar lite om hur bra banan kan bli. Vi tror ju, alltså, i min värld så är det väldigt få banor som kan bli så bra som denna kan bli. Vadå få? Om du räknar in globalt? Eller? Ja. Det är ett fantastiskt markområde. Härlig vibe här inne. Du har havet på den sidan. Yeah, I've worked in different places all over the world and all kind of high-end tournament golf clubs, and I see the vision of the guys that have said to me about, and I believe this can be one of the best in Europe. And also having your own stamp on it to take it forward and do the best we can with it. It's really exciting. Det är sand överallt. Det låg här från första början. Ja. Vi hade ett lager med lite organiskt material ovanför, för det var odlad skog här. Sand överallt och i stort sett inte en enda bunker. Exakt. Okay. Öppet, grönt, härligt, inbjudande, en klippning. Exakt så. Vad är tanken med det? Ja, men det är väl perfekt så att Henrik när han flyger bollen så kan jag toppa ner den och så rullar den ändå. Och så kan ni fortsätta därifrån. Exakt. Ja, men lite annorlunda i hur man utformar banan, men bibehåller det här med att vi försöker göra det så naturligt som möjligt. Mer naturligt än en klippning hela vägen ner. Sen kommer vi nog addera en semiruff och lite sånt framåt, men just nu är det ju att klippa och få banan öppen för medlemmarna. 420 från backtee, par 4. Lite träd på sidan av, men de ska vi inte bry oss om. Hur öppnar den här banan? Ja, men det är relativt snällt från 10 här och inte så här superlångt hål heller. Sen vind påverkar ju givetvis också om man har med eller motvind. Men det är mer grinen. Den är lite, går ifrån lite granna och lite blint insteg om man säger första. Och så gäller det ju jag skulle säga att det gäller att man spelat någon gång eller 2 här för att veta lite grann var man ska vara och inte vara. Och högersidan här på utsidan där, då rinner du ner i kulla längs högersidan på grinen här som inte du vill vara på fel sida om. Så att är du på insidan så är de lite hjälp och är du på utsidan så är de inte så snälla. Varsågod och slå. Ja, kör du. Det är er bana. Ja. Om jag bara får störa lite innan ni sätter igång. Det är ju inte jättevanligt att man har ritat sin bana, byggt sin bana och nu ska spela sin bana. Så hur känns det? Det är ju ett projekt som har tagit sina år ju. Och nu står vi här och vi är precis öppna. Så att, det är klart att det är en ganska lång resa som når sitt mål. Samtidigt så är det ju bara början. Det är ju liksom bara början på nästa kapitel i någon form. Och som Christian sa, det kommer ju vara mycket olika tweaks som ska till här under de närmsta åren innan liksom allting är tipptopp och där man vill ha det. Men detta är ju första steget på andra resan om man säger. Okay. Aldrig stanna upp, aldrig vara nöjd, aldrig vara färdig i alla fall. Är det så? Så är det. Speciellt oss två. Vi söker väl båda två perfektion i det. Så att, nej, så är det. Det är lätta. Försöka njuta i nuet också kanske. Ja, var tyst nu, jag ska slå nu. Men det är ju tv-kommentator också. Var med. Det är jobbigt om den rullar förbi nu. Är det här lägsta nivån, boys, då kommer ni ha mycket roligt här. Satan vad den rullar. Det är jobbigt om den rullar förbi. Ja, det hade varit skönt, men det är inte nära. Ja, jag ska inte säga... Ja. Då är vi igång.
Lite orolig ändå där. Tyckte Nej. du satte den mitt i... Ja, men det... Och den såg så jävla het ut när den landade. Men det var ju tur att man inte behövde skämmas direkt Ja, i alla fall. den ska du inte skämmas för. Det var också bra träff. Vi är ju 2 stycken och vi ser ju till viss del lite olika på olika grejer. Och, vad är din tjusning med att man inte ser botten på pinnen här riktigt? Tjusningen är ju det är ju att bjuda in dem på resan. Att nu börjar någonting annorlunda. Att vi inte ger dem allting rakt upp och ner framför sig. Utan här visar vi dem direkt med en ganska subtil sak. Att det är någonting totalt annorlunda än vad de är vana vid. Man ska över det där krönet, den kommer fida ner. Den kommer hjälpa en svagare golfare medan du står med en wedge kvar. Så du kommer kunna slå det slaget ändå. Liksom. Men de flesta svaga golfare, lite lägre svinghastighet och en längre klubba in, de kommer kunna knacka något över hörnet och så samlas det ihop. Är man lite övermodig 18-handikappare så kommer man säkert flyga förbi och tycka det är lite svårt. Men då har man en uppförsputt till att börja hålla. Så man behöver inte börja med en dubbelbogey liksom. Jag bara hoppas att du inte fyrputtar nu då. Nej, nu får du skjuta. Jag tror jag lämnar min laser i bilen. Vad hade vi kvar? 100 metros. Är det för tidigt att börja en fel mått eller? Ja, det hade varit schysst ju. Börja med det på första hålet. Slag. Och det är ju egentligen då det smarta spelet som Henrik mycket väl gör. Slå ner den och så har en uppförsputt. Såg du spänsten där? Jag hoppade i alla fall 4,7 centimeter rakt upp. Vertikalhopp. De ringde från... Har vi något vatten vi kan hälla Ja, på? exakt. Kom nu åker vi vidare. Spelar ju golf ju. Ja, vi spelar ju golf. Är det jag igen? Jag kan rulla i paret så du kan rulla in birdie. Det börjar banan med. Snyggt. Ja, det var det va? Det trodde jag inte faktiskt att han skulle göra. Nej. Så ja. Ja, du En sa ju det städad innan start. i alla fall. Ja. Det är ju alltid svårt att ge omdömen innan man har spelat ett par varv och kommit in i det. Men det är väl en mix av lite allt möjligt. Det är ganska så väl tilltaget. Vissa onduleringar kanske är lite mer tilltagna än vad vissa föredrar och vissa kanske vill se det lite mer där. Man ser den öppna diskussionen här som finns någonstans här emellan. Absolut. Okej, om hur det ska se ut. Ibland så blir det Henrik vill ha, ibland blir det jag vill ha. Väljer man mellantinget så tror jag det blir mellanmjölk. Ganska enkelt. Så man får välja. Lite så, Lite för det är ju mötas. strategier du tittar på liksom. Sen så ibland kanske du väljer mellan för det är det bästa. Där finns någon typ av common ground. Sen är det väl så att den här ska provocera lite. Och vi kan ju konstatera att ni inte spelar tillsammans särskilt ofta. Det kanske finns en förklaring till det. Ja, alltså, jag har en inte, gör birdie och en gör par. Så kan det också vara. men jag har inte sett kontraktet än. Men sådana grejer som kommer in sen, det behöver man ju spela. Hur ska det vara här när en boll rullar över som Christian sa. Den är ju den är generös här. När du väl kommer på insidan av de här kullarna så feedar du tillbaka och det går ju lite ifrån allting rullar ner här. Men vad vill du ha när du rullar över där? Och jag menar, det är precis öppet liksom. Man behöver ju känna sig där. Ska det vara lite semi eller ska den glesas ut lite där? Eller ska det gå ner i sand på någon del av det och lite sånt här. Så att, Och det är det där med att bo in sig. det är att bo in sig. Det tar ju någon säsong eller två. Du kommer ju konstant under 10 år framöver kommer du göra tweaks på olika ställen. Du märker ju vad som funkar och vad som inte riktigt känns bra. Och feedback från medlemmar och gäster som spelar och så här också.
gillar ju hellre då att det är lite dramatiskt på vissa ställen där och lite mindre kanske i själva puttytan. Men vad jag har sett så gillar Christian det lite grann mer i puttytan ibland. Jag gillar variation. Variation? I det här ska man ha med, och det är ju den stora utmaningen med spelare i design. För de vill ju ha någonting som man kan spela och tävla på. Och det är ju klart att gör du 18 griner på en bana, det är inte lätt att variera dem om de alla ska vara platta och jämna. Och det är ju lite det. Men det gäller att hitta balansen. De där jobbiga spelarna, det är lite grann som att göra tv-program. Det är skönare om någon inte tittar och har synpunkter kanske. Exakt. Lite grann samma. Exakt. Det har du ju löst bra ju. Är det ingen som tittar så är det inga synpunkter. Ska det bli stortävlingar här? Hade jag fått drömma så hade jag ju tyckt det varit jätteroligt. Ja, men nu får du ju det. Det här är en enda... Då drömmer jag. Nu går ju drömmen. Exakt. Ja, men vad drömmer du? Berätta. Ja, men då drömmer jag om en stortävling. Och det är väl mer ur en egen som arkitekt. Så vill man ju utmana de bästa, se hur de hade utmanats av det här. Tänker du dig att du ska ta livtouren hit? Ja, vi får se. Det är väl inte... Vi börjar med att få gräs på det här och att juniorerna kan lira här nere på 11-hålsbanan så kan vi ta de andra grejerna. Jag utesluter aldrig någonting. Min strategi brukar vara att ta dem så sent som möjligt. Att man låter dem vara kvar princip in till öppning. Här skulle du då kunna kliva in som ägare och ta bort hallen. Eller hur? Nej, men den är för fin för det. Den ska vara där. Ja, den är läcker. Se var den tog vägen sen. Den är nere i svackan bakom. Vilken typ av golf eller vilka slag vill du att det ska komma fram på en bana? Eller den här banan? Ja, men generellt sett tycker jag att man ska behöva använda hela baggen så mycket som möjligt. Så där är ju variation absolut och utmana på olika sätt. Valmöjligheter är alltid viktigt för min del. Jag tycker att det ska inte vara förbestämt vilken klubba du ska välja från 10 eller slå från 10 utan lämna det till dig lite grann. Känner jag riktigt bra med driven. Ska det finnas något ställe att slå en driver på. Vill du välja bort det och slå en järntvåa istället så ska det helst finnas ett ställe att göra det. Men då kostar det lite grann och blir längre och kanske en sämre vinkel och du inte ser lika bra eller någonting. Så att hela det här givande och tagandet hela tiden. Det är lite som vi alltid pratar om, att det finns en risk och därmed en bestraffning till den risken. Slår man ner sig här och då får trädet i vägen så måste man slå ett lägre slag och då kanske man rinner av bak eller hamnar i sanden framför. Kanske man hamnar i en svacka. Exakt. Medan man ska kunna hacka sig fram också. Sen så är det är inte gräsväg, det är ju inte puttbart hela vägen. Nej, det är väl, vad kan det vara, 5-6 hål någonting som är där det inte är, som här ett exempel på tvåan här nu. Här behöver du lyfta bollen i någon form. Den går inte att rulla hela vägen in ju, så att det kan men just för lite... att öka spektrat av slag. Ja, Exakt så. lite så. Apropå det ni har gjort och gör med materialet här och skogen har försvunnit så finns det ju en del kritik mot projektet. Vad säger du till dem om att ni har förstört fin strandskog? Ja, det var ju egentligen aldrig fin strandskog för det här var ju en odlad skog med mycket låg och tajt gran. Så tillgängligheten för området fanns ju inte. Nu skapar vi tillgänglighet. Vi gör vägar genom för allmänheten, vi gör cykelvägar, vi gör belysta vägar så man kan röra sig här hela tiden. Så vi öppnar ju upp området för allmänheten. Dessutom bygger vi de här sandområdena som natur och miljö, vi pratar länsstyrelse, GEO-certifiering som vi har. Alla hyllar ju de här sandområdena för det här kommer det finnas biomassa, fauna som inte finns på ett annat sätt, flora och fauna. Så att vi bara ökar, så vi är ganska oförstående till den kritiken. Så ibland undrar jag lite när man pratar naturskydd och vi ska bara behålla allting som det var. Ja, då skulle det här behållts innan man fällde skogen och planterade planterskog för att tjäna pengar på det.
det gick för 30, 40, 50 år sedan. Är det att det sticker i ögonen på att ni skövlar och fixar för några få medlemmar? Det är säkert så. Att det är säkert där allmänheten ser. Och golfen har ju ett dåligt rykte. Vi har varit jättedåliga i golfen med att prata om hur bra golfen är. Vi vet ju att det här är det lägsta naturvärdet som kommunen kan mäta upp på det här området. Och jag är helt säker på att vi kommer att ha det högsta när vi är färdiga. Även att vi har välklippta fairways. Vi kommer att skapa mer naturvärden för det. Vi ser ju mer ljus som kommer in. Vi ser vad våtmarker kommer. Så vi vet ju att vi tillför. Så i vår värld är det, man får acceptera det negativa lite under resan. Och så får vi utbilda dem efteråt hur bra det här har blivit. Efter den parputten på förra så skänker vi den där ju. Man investerar ju i sånt, va? Ja. Annars kan man hålla på och putta ett tag på de här grejerna. Det finns nog, och när vi väl får upp dem i hastighet så kommer det finnas lite roliga pinnar. Ja. Där i ligger en stor del av variationen också. Ja. Och hur svår du kan göra den förstås. Du kan sticka ut den mot kanten, men du kan även hitta svåra pinnar i centrum av grinerna. Vilket jag kan tycka är en liten lost art bland arkitekturen också. Att man jagar gärna de här små fingrarna, små hörnen in bakom en bunker, men man förlorar det som... Vi spenderar ändå mest slag med den här klubban på en runda, speciellt amatörerna. Och då kanske man kan hitta lite sådana saker. Sen gäller det att hitta det med måttlighet. Fördelen vi har här ute är ju det jag och Henrik pratar om, det är ju att allt är byggt i sand. Vi kan idag tova av och minska en ondulering utan att det påverkar konstruktionen, funktionen av gräsytan. Bygger man modernt enligt USGA så kan man inte det. För då har man vissa lager man måste hålla. Vi har 80 cm sand här under som vi kan modulera om vi skulle så vilja. Jag tror inte det är någon bana egentligen som är byggd där du inte känner efter ett tag att man behöver göra lite si eller lite så. Sen ska det ju helst inte vara allt för mycket, men som Christian säger, det är ju en trygghet och en fördel att du har den möjligheten att du kan dämpa vissa grejer om det skulle behövas, eller lägga till om man känner att det behövs det på något ställe. Kontra om du har byggt i just i Apex där det ligger i de här lagren, för då kan du inte bara lyfta och ta av 10 cm, för då blir det kanske bara 5 cm kvar på ena stället och 15 på andra. Så att, det är också en fördel. Alltså ett bevis på att den här marken lämpar sig rätt bra för både ur bygga golf. Byggnadssynpunkt där och sen även dräneringsmässigt också. Ja. Beskriv hur mycket svett, hur mycket kärlek och hur många timmar. Många timmar har vi slutat räkna för det blir för jobbigt. Jag har inte ens börjat summera siffrorna än. Jag är mitt i det här projektet så jag har inte riktigt hunnit fundera på det. 7000 meter från bakre tid. Vi har flyttat 500 000 kubik kanske. Vi kommer klippa 45 hektar turf. Från bakre av Tina hela vägen fram till green. En klipphöjd. Väldigt mycket pengar. Det blir nog en 250 miljoner i slutändan. Förhoppningsvis strax under. På 18-hålsbanan ska vi ha 15 000 runder. Och då får vi anpassa antalet medlemmar för det. Och då får man också anpassa avgiften för det. Ja, men nästa år så kommer det kosta 65 000 kronor. Och då får man använda 75% av det i klubben. I restaurangen, på golfbanan, i shoppen. Så vi gör det som en modell för att man egentligen ska gå in som medlem och garantera omsättningen. Och sen så driver vi den på den. Så bara 65 000 nästa år. Jag kör en special. Zevi. Missar aldrig så. Vanligtvis missar man ju, men inte med benet. Nej. Jo. Nej, jo, kanske, ja. Nej, jo, kanske. Premiär i paradiset. Bestående känsla? Att det är framförallt en fantastisk plats. Har känt det från första början och tror lugnet och harmonin här är bland det bättre det kan vara. Så att, otroligt nöjd med det. Vi har lite besök imorgon från arkitekturdigniteter som... det går rykten i världen om den här, vilket är skoj. Vi vill vara bäst i Skandinavien. Men vad säger ryktena? Ja, bäst i Skandinavien. Och så? Då kan man ju titta Lofoten är väl bäst på de flesta rankingarna idag. Är det där viktigt eller mest roligt? Det är en kombination, men
klart att det är alltid kul om man kan få uppskattning för det projektet som vi har gjort här och gör. Ett ord om hur det kändes. Kul. Pust. Som efter varje golfrunda. Tack. Tackar. Toppen. Tack Ola. Tack så mycket. Salt, peppar och claret jug. Bra, då kan vi beställa. Vad är det konstigaste som har varit i den? Jag vet inte. Barbecue-sås har jag hört. Det smakar bra. Ja, vi ser. Det smakar bättre ur den. Just det. Det är The Open snart och då åker ju The Claret Jug fram. Det är sedan gammalt. När det gäller 18 minuter är det som vanligt. För nästa avsnitt, då är det första måndagen i augusti som gäller. Då ses vi igen. Men prenumerera gärna på VTV så missar ni absolut ingenting. När det gäller den här ronden så avslutas den precis som vanligt med sista frågan. Eller som de säger i Spanien. La última pregunta. Den sista frågan med CV Collection. Chans att bli Golf-Sveriges bäst klädda. Kanske så här, eller ja, i potten ett helt set från topp till tå. Kläder från CV Collection. Det gäller att samla svaren på 9 frågor om Ballesteros under hela den här säsongen med 18 minuter. En fråga i slutet av varje avsnitt. Flest rätt vinner i december. 4 frågor ställda. Här är den 5:e och apropå The Open. Hur många The Open-segrar tog Ballesteros? Samla svaren i tävlingen som är för dig som är med i alla 18 minuter. I nästa rond vi vänder, vrider och ställer frågorna kring livstjärnorna och Ryder Cup-deltagande. Upploppet till uttagningen är här och det märks när vi ses. Vad är det, 18 minuter?